25% av de processer man har på företag runt om oss kan automatiseras. Och projektionen säger att år 2030 är den siffran 50%. Och de som har tagit klivet vittnar om att digitaliseringen ger konkurrensfördelar, ökad innovation, bättre kundupplevelser och man får en känsla av att vara en mer attraktiv arbetsgivare när man kommer till... Får jag bara avbryta lite? Jag tror de flesta är väldigt nyfikna på rent konkret hur kan man till exempel bli mer konkurrenskraftig? Okej, om du tänker så här, vi jobbar med smarta mjukvaror, robotar, digitala medarbetare som kan göra de här återkommande administrativa arbetsuppgifterna åt oss, frigör vi massor tid. Och den tiden kan vi istället lägga på mer kvalificerade arbetsuppgifter som ger direkt effekt på resultat. Vi kan lägga mer fokus på affärsutveckling eller operativt relationsbyggande med sina kunder. Sen ser vi också att digitaliseringen är en möjliggörande för skapandet av nya produkter, tjänster, nya sätt att nå ut till kunden. Och allt det här sammantaget öppnar egentligen upp för nya marknader. Mm. Vad vi också ser är att vad som står högst upp på agendan för företagsledare är just tillväxt. Men ingen vill egentligen öka personalkostnaden. Svår ekvation? Nej. Och det är precis här vi kommer in i bilden. Okej. Så vad kan man förvänta sig om man går på dejt med oss nu här? Vi kommer att berätta om riktiga case där vi har hjälpt kunder med just ökad konkurrenskraft, tillväxtverktyg, transformering från det analoga hybrida till att bli heldigital. Okej. Så företagen vill växa och de vill göra det kostnadseffektivt och vi kan med relativt enkla medel stötta upp med våra tjänster. Vi ser fram emot att få träffa er och berätta mer när vi ses.